on wheeler. Peppa, nu ska man flippa. Nu ska man flippa skiten. Vad är det för någon dag idag? Och nu ska Rasmus hem till Kiruna. Ska jag hem nu på riktigt? Men kan jag få min jacka eller? Du ska hem till Kiruna, inte till Malung. Malung var vi, nu ska du till Kiruna. Hej då.